No sé qué tú ves en mí, mi amor. Hej allihopa! Vem är det som har micken idag? Det är jag. Ska du berätta lite vem du är? Jag heter Ebba och jag är 9 år. Och det är jag som har... Ja, vi ska köra lite träning, eller? Ja. Mm. Vad är det för upplägg med det här passet idag då? Eller leken, eller rörelsen, eller träningen? Vad ska vi göra? Vi ska liksom... Ja, här står en påse med gosedjur. Och då kommer vi att ta fram ett gosedjur. Och så ska man göra som gosedjuret gör i verkligheten. Oj, det låter klurigt. Ja. Jag har ju bara sett lite snabbt vad du har valt. Mm. Så att jag har inte jättekoll på vilka gosedjur som gömmer sig i den här lilla påsen. Mm. Så det är jättespännande det här. Och jag heter Sandra. Ska jag säga hur gammal jag är också? Jag fyller 40 snart. Så att, det är lite skillnad här. Men kul att du vill vara med och leda passet idag. Det är du som har micken. Så det är du som får guida oss. Ska vi ta och sätta igång och värma upp lite först? Eller vad tycker du? Jo, det kan vi göra. Mm. Vem ska hålla i uppvärmningen, tycker du? Du kan göra. Okej. Gör du som jag då. Ja. Så kan du bara, om det är någonting som behöver säga, så kan du bara säga det i micken då. Vi bara går. Ja. Och vi tänker på att det är du som hörs bäst och inte jag. Så ibland får du kanske repetera det som jag säger. Nej? Vi har ju ingen musik här nu eller när vi spelar in. Det får jag lägga på sen. Ja. Så vi har ingen takt. Nej. Okej, ska vi springa på stället? Ja. Springa på stället. Ja, bra tydligt Emma. Jättebra. Är du varm? Nej. Vet du vad? Vi sätter in en liten häl här. Häl och dutt. Häl. Ja. Hur många sådana till ska vi ha? 10, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9 och 10. Snyggt! Nu får du komma på en sista uppvärmningsövning, så kör vi! Okej, jag måste försöka komma på någon. Vi går så länge. höga knän åt sidan. Åh, vilken bra! Jag vill göra något med armarna. Hålla dem på knät. Okej. Snyggt! Hallå. Känns det bra? Ja. Får du säga till när vi är färdiga? Pip, pip, nu är vi klara. Härligt. Okej, men då känner jag mig redo. Jag är väldigt spänd på vad vi har. Okej, då får du ta över. Vad händer nu? Nu kör vi igång! Woo! Ja. Det får vi köra. Det var en riktigt bra intro. Hur kör vi då? Okej, då tar jag det första här då. Här är det första gosedjuret. Och nu tror jag att vi ska försöka härma en unicorn. De finns inte. Och en unicorn är ju en häst då. Så då får vi härma en häst. Okej, ska vi sätta upp den där? Hur tänker vi en häst då? Är det valfritt? Får man göra hur man vill? Ja. Det är en sån här gangster. Jag har kollat. Jag vet inte vad jag gör just nu. Ja, jag tycker det räcker nu. Ja, tack. Snyggt. Mm.
Ska vi köra nästa gosse? Absolut. Ja, då drar jag i påsen. Jag har den här. Upp med dig då. Här är det andra gosedjuret. Jag tror detta är en tiger. Så nu ska vi härma en tiger. Oj, vad svårt. Ja. Okay. Okej, man kan hoppa och studsa. Au! Så, klar med den? Bra jobbat! Nu kör vi nästa igen. Det är två ben. Här är det tredje gosedjuret. Jag tror det är en katt. Så nu ska vi härma en katt. Så den precis så. Det blir jättebra. Okej. Vi har ju haft katt så det här kan vi. Så, då byter vi plats igen. Nu tar vi det fjärde gosedjuret. Vad kan det vara? Jag känner inte av den här. Det här verkar som det är en uggla. Mm. Och då ska vi härma en uggla. Jaha, så enkelt. Då kör vi med den. Just det. För så låter också duvor. Ja, den där var jättesvår. Ja, den var jättesvår. Jag råkar göra en grisljud också. Ja, det var jättesvår. Det är en grisljud. Ja, vi kör det femte. Kom igen. Ta dem längst ner. En kanin! Den vill jag mysa med heller. Okej, kanin. Ja, den kramar ugglan. Så här springer en kanin. Ja, jag springer. Äter du morot? Ja. Nej, men det, jag är en speciell. Nu ska vi köra sjätte. Är det bestämma? Ja. Är du färdig med kaninen? Ja. Vad är det för en färgglad sak? En hamster eller marsvin. Okej. Det var också kramas mot de där tre. Han sover ju bara. Ja, jag kan inte lägga mig på rygg. Nej, kan inte. Jag får göra så här. Så. Okej, men vad gör den? Men jag vet inte. Skuttar runt. Äter! Och springer in i burar och hoppar över. De springer i såna här djur. Jag vet. Den var svår. Ja. Nej, jag sover igen. Ja. Jag tycker vi kör nästa så får
mamma ligga och sova. Okej, vi kör det sjunde. En tvättbjörn. Oj, vad gör tvättbjörnar? Jag vet inte. De snor saker. Ja. Jag tror de... Jag tror de är så här. Nu kan vi tänka på sen gånger igen. Nu skäller mamma. Ta mig. Jag tror de hoppar upp på saker. Jag vet inte om de gör så. De gör så här. Men de hoppar ju upp i fönstret. Jag har sett att de gör så här. Okay. Ska jag hoppa in i fönstret? Det är nog svart i soffan. Nej, men tvättbjörnen hoppar ju in i huset så genom fönstret och snor saker. Mm. Så var det jag tänkte jag hoppa upp där. Ja. Vi körde åttonde, tror jag. Mm. En struts! Är det, vad är det för filur? Det hade sett ut som en struts. Då låter det så. Ja, så. Då går så här. Hej. Bra. Bra. Ja, vi kör det nionde typ. Det blir kanske. Ja, det är då. En pingvin! Ja. Jag vet hur man gör. Då. De åker också runt pinsen. De kan också åka på rygg. Det kan de göra. Och slida. Ska vi köra det sista? Ja. Vi gör så här. Ja! Min lilla kitti! Har du något i sig? Den är mjuk. Den är jättemjuk. En kikling. Chikuin, chikuin, tebe kalone, chikuin kalone, tebe kalone, chikuin, chikuin. Det här gick ju fint. Det är så kycklingar springer. Du, snyggt jobbat. Hur känns det? Vi kan i alla fall, det känns att vi behöver byta plats. Ja, det gjorde vi. Mm. Snyggt jobbat du, vilken uppdykning. Dit, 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 dit. Och de ligger nere. Vi får hoppas att alla där hemma har haft roligt. Vi tog över djuren, nu är de... De sover. Nej, de är döda. Nej, jag tror jag inte. Nej, jag skojar. Jag tror de sover. Ja, vi tog över hans kropp i natt. Eller hur? Men bra jobbat! Tumme upp till allihopa där hemma. Och vill man göra den här leken så kan man... Ha egna gosedjur. Exakt! Och man kan ha vilka som helst. Mm. Ju klurigare, desto roligare. Ja. Tack så mycket allihopa! Hej då! Hej då!